Jag tycker att IVA på Säs är en alldeles fantastisk arbetsplats. Vi är måna om varann och vi är måna om de människor som behöver vår vård. Jag tycker att det är högt i tak. Jag tycker att våra närmaste chefer är oerhört lyhörda för våra behov. Och jag tycker att man har som medarbetare har en röst. Vill jag lyfta någonting så finns det utrymme för att göra det. Det är bra här att jobba kollegialt tillsammans. Sammanhållning på akuten är, måste jag säga, det är någonting unikt. Det är väldigt speciellt. De flesta är väldigt öppna och egentligen alla är väldigt trevliga här och säger du är ny och då är du välkommen hit. Jag trivs väldigt bra med, även om SÖS är ganska stort, det vet alla som har gått i kulverten på minus ett från ena till andra sidan, att det är inte så litet som man tror. Men det känns ändå mindre familjärt. Det är kortare vägar mellan avdelningarna, det är också kortare beslutsvägar. Jag tycker att jag har en bättre kontakt med andra kliniker, andra avdelningar, mottagningar, forskningen än vad jag upplevde på de tidigare sjukhusen jag jobbat på. Jag tycker att man är snabb på att försöka identifiera problem, områden där man kan bli bättre. Jag är väldigt förtjust i min arbetsplats. Så vi får med en arbetsplats som jag är nog god till. Det blir jättebra mottagande här. Oavsett vad jag har varit hittills, träffade jag bara på vänliga människor i så sätt. Såklart har vi alltid den ena eller mindre, men överlag är det löselse. Om man löser problem, tycker jag. De flesta problem man löser här på Söderhuset. Inte bara akuten på sjukhuset, på Söderhuset. En del av arbetsplatsen här som är så himla fint att jobba här. Att vi kan göra det gemensamt. Det är ganska bra. Jag har ju alltid känt en stark samhörighet på just Mivahia. Jag tycker vi alltid har haft, sen jag började för 6 år sedan, en väldigt god liksom stämning och kärlek till varandra. Och jag känner en stark lojalitet gentemot mina kollegor. Jag vill att vi ska må bra, att det ska gå bra. Och jag tycker att vi har en god sammanhållning och jag tycker att vi har det väldigt bra tillsammans.